Tjena allihopa! Idag ska vi rengöra luftintaget och spjällhuset. Och det gör vi med JLM's R-intake cleaner. Väldigt enkelt, tar bara några minuter. Här har vi luftborken, här har vi röret in till spjällhuset. Och här kan vi bara skruva upp, lufta ur den här lite grann. Sätta igång motorn och spruta vi in här i spjällhuset. Och det gör man i små korta intervaller med sprayflaskan. Skitenkelt. Det är bra.